HP har alltid stått för innovation och framåtanda. Som en effekt av detta delas nu HP upp i två. Nya Hewlett Packard Enterprise är inriktad på företagstjänster och hårdvara med fokus på fyra omvandlingsområden. Hybrid Infrastructure, som med ekosystem levererar snabbare program och förenklar cloudmiljöer och IT-tjänster genom automatisering. Digital Enterprise, som identifierar och skyddar din IT mot hot i realtid. Empowering Data-Driven Organization, som moderniserar infrastrukturen så att du kan hantera stora mängder data och samtidigt få ut 100% av kapaciteten. Och Enable Digital Workplace Productivity. Anslut dig till de mest effektiva kommunikations- och fildelningsverktygen och nästa generation samarbetsplattformar. Hewlett Packard Enterprise bygger på vårt arv samtidigt som det stöder både dagens och framtidens affärer.